På den här sidan kan du föra in närvaron. Du kan också ändra uppgifter om deltagare och sammankomster. Om du klickar på en person i listan visas kontaktuppgifter för personen. Det finns också en länk där du kan redigera personens uppgifter eller ta bort personen från arrangemanget. Via den här knappen kan du lägga till en ny person. Om ikonen för att lägga till personer inte syns, har cirkeln det maximala antalet deltagare som angetts då arrangemanget lades upp av din kontaktperson på bilden. Fyll i ett fullständigt personnummer. Genom att klicka i rutan LMA-nummer kan även personer med LMA-nummer läggas till. Om personen finns inlagd i systemet sedan tidigare får du upp denna bild. Klicka på spara för att lägga till personen i din lista. Om personen inte finns sedan tidigare kan du fylla i kontaktuppgifter för personen och klicka på spara. Personen läggs då till i din lista. Den här knappen visar arrangemangets arbetsplan. Fyll i de efterfrågade uppgifterna och avsluta med spara. Med den här knappen kan du skicka e-post till deltagarna i din cirkel. Välj vilka deltagare du vill skicka till och fyll i rubriken och meddelandetext. Med skriv ut-knappen kan du skapa en lista som går att skriva ut. Listan laddas ner som en PDF-fil. Kom ihåg att det inte går att skicka in den utskrivna listan som en närvarolista. All närvaro registreras i e-listan. Med den här knappen kan du lägga till sammankomsterna i olika kalendertjänster, till exempel Outlook, Google eller Apple Calendar. För att lägga till en sammankomst klickar du på plusknappen och fyller i uppgifterna för den nya sammankomsten. Du kan lägga till flera återkommande sammankomster. Om du vill ändra tid eller någon annan uppgift för någon av dina sammankomster eller ta bort den helt, kan du klicka på datumet för sammankomsten. Ändra de uppgifter du vill och klicka på spara. Eller klicka på ta bort om du vill ta bort sammankomsten helt.